Hej! Nu ska jag gå igenom hur du ska avrunda dina svar. Det vill säga alltid när du har, eller när det har mätts någonting, när vi har ett mått antingen i volymenheter eller längdenheter eller areaenheter, så måste man veta att hur mycket ska man ge mig i svaret. Det vill säga hur noggrant är den där mätningen gjord. Och då kommer det in någonting som heter gällande siffror. Och för att kunna alltså veta hur du ska avrunda så måste du veta att vilka siffror i ett mätvärde är gällande. Så här är egentligen reglerna här bredvid. Jag ska gå igenom dem genom att visa några exempel åt dig. Siffran 37, alltså hur många gällande siffror finns det i 37? Här står som första regel att alla siffror 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, de är alltid gällande. Det är bara nollorna som är den där som man måste fundera efter att är det gällande eller inte. Så alltså här finns två stycken gällande siffror. I 2305, när jag vet från föregående att tvåan, trean och femman är gällande, hur är det med nollan? Nollor mellan gällande siffror, så är gällande. Alltså den här ligger mellan en trea och en femma, så det här är gällande. Det vill säga den här är med och säger hur noggrant mätningen är gjord. Alltså här finns fyra stycken gällande siffror. 12,5, decimaltal. Alla siffror i ett decimaltal som är gällande siffror så är gällande siffror. Alltså här finns inga nollor så det är ingenting att fundera på. Det är den första regeln fortfarande. Här finns tre stycken. Här finns nollor i det här decimaltalet. Och de här nollorna ligger i slutet på decimaltalet. Decimalnollor i slutet av ett tal. Om du tänker dig att du ger meter någonting så säger det 3,4 centimeter. Det är inte alls lika noggrant som att säga att det är 3,400 centimeter. Så det här är mycket noggrannare, alltså de här är gällande. Du har fyra gällande siffror där. 3, 4, 0 och 0. Här är 5 och 4, de är gällande. Och just gick jag igenom att nollor i slutet på ett decimaltal är gällande. Men har du nollor i början av ett decimaltal, de är aldrig gällande. De egentligen kommer ju dit bara när du ändrar enheten så kommer det nollor i början av talet. Så de här är inte med och säger hur noggrant mätningen är gjord. Det vill säga tre stycken har det här. Femman, fyran och nollorna på slutet. Så kommer vi till regeln ibland gällande siffror. Ibland gällande är nollor i slutet av ett heltal. Så 6800 och 6800 är, men nu vet vi inte att hade gjorts noggrant den här mätningen eller inte. Så de här två nollorna på slutet kan vara gällande siffror. Alltså, det här talet kan ha två om man räknar med 6800. Men har det där gjorts också noggrant så då är den en gällande siffra. Och den där kan också vara gällande. Så den här sista, när det är helt allmän nollor på slutet, så kan det vara att de är gällande. Eller så är de inte. Det vet man inte. Nu ska vi ta titta. Här är alltså två stycken exempel. Det ena exemplet handlar om en subtraktion, men regeln är samma vid addition och subtraktion. När man adderar eller subtraherar så avrundar man svaret till samma noggrannhet som det minst noggranna startvärde. Så gör helt som vanligt att du räknar först ut vad det blir. Vad är 5200 meter minus 310 meter? Jo, det blir 4890 meter. Och det är fråga om en subtraktion så då tittar du alltså på det som är minst noggrant av de här båda. Då den här är ju med 10 meters noggrannhet och den här är given med 100 meters noggrannhet. Så den här är alltså mindre noggrann. Då ska du också ge svaret med 100 meters noggrannhet. Det vill säga det här är ungefär 4900 meter. 100 meters noggrannhet, 9 gör att du avrundar uppåt. Och där är svaret. Följande uppgift. Du har en trädgårdsgång som är 4 meter bred och 1,8 meter lång. Hur stor area har den? Så börja göra först uppgiften. Arean. Det är fråga om ett rektangulärt område. Det säger 4 meter gånger 1,8 meter. Och när du räknar det där så får du det till 7,2 kvadratmeter. Och här är då regeln som hjälper dig till hur du ska avrunda. När man multiplicerar eller dividerar så tar man i svaret med lika många gällande siffror som det minst noggranna startvärde har. Den här har en gällande siffra. Och den här har två gällande siffror. Alltså den här är minst noggrann, 4 meter. Alltså då ska jag också ha en gällande siffra i svaret. Alltså jag får bara ha sjuan med. Tvåan gör att det hålls som en sjua. Så det är ungefär 7 kvadratmeter. Du kommer ihåg att 0, 1, 2, 3 och 4 avrundar man neråt med. Och 5, 6, 7, 8, 9 så avrundar man uppåt.
Lycka till med avrundningarna och gällande siffrorna.